Mitt namn är Hanna Reidmar och jag arbetar som scenograf och jag är formgivare för utställningen Human Nature. När jag fick uppdraget här på Världskulturmuseet att göra den här utställningen så blev jag väldigt glad. För det kändes väldigt aktuellt och känns väldigt viktigt med det här temat. Det som var mest utmanande för mig med den här uppgiften, det var att jag kommer från scenkonstvärlden. Och där jobbar man ju jättemycket med att man har en publik, oftast då, en publik. Och sen så sitter man och tittar på scenen framför sig som ett litet dockskåp nästan. Men här har man istället 1000 kvadratmeter som man ska gå runt i som besökare. Så man måste ju liksom känna in rummet med hela kroppen och alla vinklar och vrår och kommer ju synas. Och sen så måste jag väl också säga att det abstrakta och det konkreta blir något annat i museivärlden när man jobbar. Då man ska vara väldigt konkret och pedagogisk i utformningen. Och här måste man på något sätt blanda eller vara lite mer balanserad i det abstrakta och det konkreta för att inte något ska ta överhanden. Formgivningen är något som jag har arbetat fram tillsammans med innehållsgruppen, de övriga som jobbar med utställningen här på museet. Och den startar ju väldigt med massa olika idéer som man liksom bollar fram och tillbaks. Och sen har vi varit, tänkt väldigt mycket på miljöaspekten, så många idéer har ju också reducerats och plockats bort redan från start. För vi har insett att vissa material och vissa typer av materia har olika miljöpåverkan. När jag levererade formgivningen till utställningen så kom den i 2 modeller. Och det här är ena delen av den. Som har varit väldigt vägledande i bygget. För de har haft den här modellen stående i rummet och tittat på när de har byggt i skala 1:1. Så den började här och sen har det blivit det här. Tematiken i utställningen har ju såklart påverkat formen och vad vi har valt för material. I starten hade vi väldigt många idéer som vi var tvungna att stryka på grund av materialets påverkan på miljön. Och till exempel i tidig början så hade vi tänkt att ha en markväv som täckte de här, sånt som man har på åkrarna när man gror grödor och sådana saker. Men det insåg vi efter lite research att det var alldeles för mycket gifter i. Så idag har vi juteväv i kokongerna.